God morgon! Nu ska vi rampa i båten alldeles strax och sen blir det en ny challenge. Det blir roulette idag också och den här gången har vi med 12 beten från olika betesbyggare som vi har fått sponsra till oss. Så, reglerna är enkla. Vi kommer snurra på hjulet. Det betet vi får vi fiska med i 40 minuter. Tänk att snurra direkt. Jag fick Håkan Dahls tailbete att börja med. Så, jag kommer starta med det här. 40 minuter. Så nu kör vi. Så då, då har det blivit min tur att snurra på rouletten. Då kör vi. Den stannar på crawlbait. Då har vi den där. Den är från Ungern. Och vi har fått sponsrad av en kille som bygger de här. Linus har tidigare dragit riktigt mycket gädda på liknande beten från honom. Så att, tycker vi kör. 40 minuter. Start och timen nu. Ja, jag har precis kommit till första spotten här. 3,5 meter djupt. Idag är det ju den längsta gäddan som gäller. Så, ja, vi får se. Vi är ju faktiskt i en helt ny sjö idag, som vi aldrig har fiskat i tidigare. Så det är lite... Det är lite svårt så här, att veta vart man ska fiska och sådär, men... Det är roligt att testa nytt. Testar man inte så vet man ju aldrig. En ganska djup sjö också. Jag tror det har varit mot 28-25 meter som djupast. Men vi försöker fiska av de grunda partierna, då jag tror att... Gäddorna har börjat... Rör sin grundare mot lekvikar och sådär. Det är en lika härlig dag idag som sist vi utensade var igår. Men den filmen kanske kommer efter den här. Det var också sånt här härligt väder. Strålande sol. Idag är det typ ingen vind heller. Tiden går fort när man har roligt. Det är bara 4,5 minuter kvar. Vi har bytt platser. 3 gånger. Men... det är inget som säger att de här betena inte är bra. Bara för det. Vi har inte hittat fisken helt enkelt. Men det kommer nog vara så lite idag. Vi kommer byta betena aktivt. Vi kommer byta platser ganska mycket. Och så ser vi. Vilka beten som levererar vart. Om vi nu hittar fisken. Yes, då fick jag äran och snurra först. Så vi ser vad det blir. Bubbs Bait heter den här. Och det är den här härliga jiggen. Ska jag få starta med. Runda 2. Då kör vi. Peter Dahlström. Den här. Någon musaktig sak. 40 minuter med den här får vi se. Vi kan lyckas få någon fisk. Då kör vi. Runda 2 startar nu.
Ja, ska vi se om det står någon fisk här. Åh, äntligen klippte det på en fisk här. Kommer han. Dagens första och dagens största. Han svalde. Oj, oj, oj. Så jävla roligt. Äntligen. Han svalt hela betet kan jag lova dig. Tailen sticker ut genom jävlbågen. På den här lilla musen. Oj, oj, oj. Kom och kolla på det här ska ni se. Han ville ha den här musen. Kan jag lova er. Oj, oj, oj. Sluka hela skiten. 83 cm, första fisken för idag. Så jävla skönt. Tog på den här. Peter Dahlströms mus. Med en 5 gram skalle framför. Så jävla roligt. Den här fina jäveln ska få simma hem nu. Riktigt bra jobbat, Duncan. Tack så mycket. Ja, det kändes jävligt bra. Jag kastade in i vassen faktiskt och så tänkte jag att fan nu fastnar jag. Men så började det sprattla så det var ju faktiskt fisk. Så jävla skönt. Han slukade hela betet också, så jävla roligt. Nu kör vi. Ringer larmet. Det är dags att byta bete. Eftersom Linus fick fisk får du rulla först. Får vi se vad det blir den här gången. Ska man veva upp där. Blir det nya beten. Håkan Dahls bubben. Alltså. Den här. Jag fick ju hans tailbete förut, men nu är det hans hårdbete. Får vi se. Då ska vi se. Då är det min tur att rulla. Linus trycker åt mig. Jajamän. Snyggt. En stycke vallis. Ja, den där. Lite ljusare i färgen. Här tror jag på. Nu kör vi. Try it again. And again. Antingen gick den jävligt hårt ner i botten. I typ samma mening som jag sa, det är ohett. Då hugg han. Den här vill också ha betet. Slukade hela skiten. Då ska du få se vad hem. Tog på en bubben perch. Nej, inte bubben perch. Jag är på en bubben bara. Tveksamt.
Bra jobbat, Linus. Tack. Så här kan det gå ibland när de sitter lite dåligt. Då måste man ha med sig en avbitare, klippa av kroken så den överlever. Speciellt nu när man är fyllda med rom. Viktigt. Och nu är det riktigt vårväder. Det är inte jättevarmt i luften egentligen, men det var för varmt att stå med tjockjacka. Så att våren är på gång. Gäddorna är fulla med rom. De ska snart in och leka i vassen. Snart är de fredade. Ska få vara lite för sig själva där. Så vi passar på nu innan. Men de är ju hungriga. Båda Linus gäddor har verkligen bokstavligen talat ätit upp betet. Det är inga små nyp, utan varje bete har suttit i svalget. Nu ringer larmet. Linus fick fisk. Du får rulla först. Dags för en ny rond. Luby lures. Alltså en tail jig. Då trycker vi. Min tur att rulla. South Stream Lures är också en jig. Ja. Ja, perfekt. Blir jig mot jig. Byter vi spot. Tacklar vi ordning redan borta. Nu kör vi. South Stream Lures, en jig, ser ut så här. Det här är nog en av hans första modeller han tog fram. Han har tagit fram riktigt snygga jiggar. Så att den här ska bli spännande att fiska i det här klara vattnet. Se om jag kan nappa lite nu för mina grejer. Ett tailbete från Luby Lures. Det här kan man nog fiska riktigt, riktigt långsamt. Det här kan vara hett faktiskt, tror jag. Men vi får se. Jädrar vilken gång den här hade när man fiskade den riktigt, riktigt långsamt. Tailen bara vackert, vackert fladdrande i vattnet. Hade jag fått välja helt själv, jag satt på en spotted bullhead eller någon kanske mörkgrön. Men det är ju halva tjusningen med det här att vi inte får välja beten själva, utan vi har tagit 12 olika betesbyggare. Eller 10 olika är det faktiskt. Det är två som har två beten med. Men 10 olika betesbyggare som vi själv inte har valt betena. Utan kör någonting som vi inte brukar köra med. Och det är väldigt roligt tycker jag. Att vi testar nytt liksom. Man kan hitta nya favoriter. Och man kan... Så jag tror att ni andra också ska våga testa lite. Beten är inte alltid fiska med och sådär. Man kan hitta nya favoriter och beten som funkar otroligt bra. Så det är ett tips från mig faktiskt, att våga testa lite nytt och lite galna grejer. Ibland på många ställen där det är högt fisketryck så är det ju... Man ser ju samma typ av beten hela tiden. Våga sticka ut med något helt annat så kanske just nu lyckas få den här drömfisken. Det är svårfisket idag. Riktigt svårt fisket idag. Vevar sakta, vevar fort, låter det sjunka. Testar det mesta nu. Men som sagt, jag tror ju på Linus teknik. Veva långsamt. Låt fisken få mycket tid på sig och se betet. Attackera betet och bestämma sig. Sitter en gädda på. South Stream Lures. Jag hade ett hugg precis innan. Sa till Linus, det där måste varit ett hugg, så bände jag upp sidan på jiggen. Såg riktigt fina tandmärken. Och där satt den, kastet efter. En lite mindre gädda. Där gick han hem. En kul i alla fall. Första fisken för idag. Han behövde inte syna båtens insida för att Linus ändå fått en större. Och vi kör vidare. Fan vad kul.
första gäddan är så jävla viktig alltså. Den är så viktig. Självförtroendet, leendet. Oj. Det gör inget att den där släppte. Jag höll faktiskt i tafsen. Så att på ett sätt så räknas den. Men den var lite mindre. Eller vad säger du, Linkan? Nu ringer larmet. Nu är rundan över. Jag var den enda som fick fisk den här rundan. Så jag får rulla först. Då kör vi. Hoppas du får något vi inte har kört. Arby Lures jig. Och Linus får... Jerry Vegas. Och se det vackra rastarbetet. Jajamän. Nu ska du få ner och jobba lite. Mannen, myten, legenden, Jerry Vegas har byggt detta bete. Med kärlek. Linus, jag tror du kommer få fisk på det där. Jag tvekar inte, du kommer få fisk på det. Jag fick Jerry Vegas. Jag köpte det som prydnadsbete bara. På en mässa en gång. Det är första gången det är i vattnet. Så vi får se om vi kan leverera någon fisk. Dåligt fiske i sjön vi var i, så att vi valde att traila upp. Och så kör vi en bit, en flyttning på en halvtimme ungefär. Och sen trailar vi ner i en ny sjö och kör sista 2-3 timmar ungefär. Så vi kanske lyckas få lite fisk. Eller vad säger du, Fredrik? Ja, det är vad som behövs. Jag tror att min röst kommer återhämta sig lite bättre när vi får lite bättre fisk. Skrika lite, få lite glädje i båten. Skyndar oss nu så är vi snart ute på sjön igen. Häng kvar! Nu är vi här. Nu är vi i nästa sjö. Nu är det snart dags att rulla fram två nya beten. Vi fortsätter med dem vi hade senast i den andra sjön. Så lägger vi de sista timmarna här innan solen går ner. Jag tror att här är nog fisken mer på hugget. Linus kör med Jerry Vegas betet och jag fortsätter med den här jiggen. RV Lures. Nu kör vi. Ska vi igenom alla bete lite snabbt. Vi börjar med här. South Stream Lures. En jig. Supersnygg. Musen som har levererat fisk idag. Från Peter Dahlström. En cool crankbait. Från DK Baits. Den här. Och även den här. Från RV Lures. Den här tailjiggen från Luby Lures. Denna hårbete från Kib Baits. En snygg jerkbait från Crawlbait. Den enda bete som är från ett annat land än Sverige faktiskt idag. Rastafari, vår egen Jerry Vegas. Den här och den här från Håkan Dahl. Levererat fisk idag också. Och till sist har vi denna jig, Bubs Bait. Så vi länkar alla betesbyggare
deras Instagram eller Facebook i beskrivningen. Så gå gärna in och kika in deras olika beten. Sjukt roligt att alla verkligen lägger ner tid och ork och gör beten så vi kan fiska med dem. Så nu tar vi en fisk till tycker jag. Let's fish! Just det. Kommentera gärna här nere för vilka betesbyggare ni brukar handla beten av eller som ni tycker är coola beten. Så kanske vi kan få lite tips av er också. Nu har ju vi gett lite tips på de vi brukar fiska med eller har fått grejer av. Så kommentera gärna nere vilka ni gillar. Ja, vi får väl tacka alla betesbyggare för alla beten ni har skickat och sådär. Som gjorde den här filmen möjlig. Fredrik har tyvärr tappat rösten så han ska inte prata så mycket. Men jag kan avslöja att inom en snar framtid så kommer även en till roulette komma. Med lite roliga grejer som vi ser fram emot jättemycket. Men ja, jag tog hem det idag. Men ja, det var tråkigt. Tre fiskar upp bara och inte ett annat pet än som vi haft. Så att, det var det segt och sådär. Men ja, sånt är fisket ibland. Gillar ni när ni såg så... Ta med er på klippet. Glöm inte att prenumerera på kanalen så ses vi nästa gång. Let's fish! Var det bra eller? Det tycker jag. Vad sa du?